känns konstigt. Jag tackar för belysningen. Då skriver vi ut dig. Försök.
jag kunde inte se någonting i vagnen. Nej, det är uppfattat. Då ska jag tappa bort den. Klart. Mot Ropsten, då har stängs.
på avståndet mellan vagn och plattform när du stiger av. Tåget går till Ropsten. Torsdag mot Ropsten, Dalarnas. Tåget fortsätter mot Ropsten. Det var någonstans. Thank you.
Tack för det. Tack så mycket.
fullt i jobb just nu. Du blir stående där lite stund tills det blir ledigt kom. Det är reservtåget i Nyboda kom. Reservtåget just nu? Det var sista tåget är strax på väg ut, eller om det inte redan är ute. Efter det redan kommer ut och du får åka till bryggan Axelsberg och byta körande och ersätta tur 47 norrut. Okej, okay, jag ska köra efter den här sista tåget till denna Nyboda och därifrån åker till Axelsbergsbryggan och köper turen 47. Ja, precis. Stämmer. Kört. Det är tid att åka. Vi har avstånd. Vi ska börja på en av de som kunde vara i cykelstationen.
Den är min V3-B-delen, vagnsnummer 2085, B5, heter dörren. Och när du gick fram så var dörren öppen, var det något som hade fastnat emellan eller stod det bara öppen kom? Nej, den gick bara inte igen helt, de sista 5 centimeterna kom. Och det var ingenting i vägen kom. Ja. När du kommer till Mörby centrum så behöver du sätta på några trafikanter. Du får åka i vatten bort från Mörby centrum så att du kan till tillkom. Ja, det är så att du kom. Tur 48. Nästa, Arlaplan. Tur 48, jag har bekom. Jättebra. Du får också åka i verkstadsplats från Arby. Du hinner inte åka in till kom. Okej, okay,
Tåget går till Norsborg. Thank you.
Ropstenstjärntåget, du kan börja lasta från Lille Holmen, kom. Då lastar jag från Lille Holmen, kom. Storslut. Thank you.
Kristoffer Ekholm. Kristoffer Ekholm. Kör du i SKH eller kör du långsammare kom? Nej, jag kör SKH. Okej, okay, uppfattat. Du kan börja rösta från... här ska vi se... Aspudan, kom. Aspudan är taget. Klart. Trafikanter. Söderut, kom. Absolut.
reservtåget 1047 på väg till T-centralen kom. Till det här böget är det här. Ja, vi fortsätter i trafik från Ropsten med destination Norsborg. Fast i Sätra så lämnar du över dina trafikanter till ordinarie 47. Ja, jag ska köra från Ropsten mot Norsborg och sen kommer jag lämna alla mina trafikanter till ordinarie 1047 kom. I Sätra. Helt sett. Fortsätt. Det är inte att de har styrat som lämnar omstöd och sådant. 44, det gick det. Ja, det gick bra med åknämpen. Jag hörde inte, det gick det bra med åknämpen, kom? Ja, det gick bra med åknämpen, kom. Det är uppfattat, förstört.
igen på Norsborg 2676. Så det kör igång dåligt och har svårt att komma upp i den här hastigheten. Ja, men prova i morse så att det kommer resultat. Jag gör så. Slut. Och turen två, blir det något bättre? Ja, det var som förra gången lite bättre, men jag upplevde då att det tappade ganska snabbt igen. Men jag tror att det är likadant nu. Det känns som att det är någon tank som kanske ändå inte vill haka in när man trycker. Ja, det uppfattar att man tar med upp det här. Kan du upprepa det där sista? Ja, jag tänkte kanske lika bra att be montören mäta upp det. Ja, det är kanske lika bra när jag upplever samma sak. Jag fattar, tack. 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 Slut. 1047, vi sätter dem. Jag lyssnar. Vi gör så här att du kan fortsätta i transport till Axelsberg, så släpper du ut i rätt lucka så du ut, så hamnar du i rätt plattform i centrum. Okej, okay, jag kör där. Ja, tack. Slut. Thank you.
samtliga.